Varje år anordnar Norrstrands IF i Karlstad fotbollsskola för 7-14-åringar. Vad lär man sig då under den vecka som fotbollsskolan pågår? Man får lära sig att passa bollen, dribbla, nicka, skjuta. Lite spelövningar och sen lagsammanhållning, teamwork. Ha roligt. Ja, och se tjusningen i fotbollarna. Det är väl egentligen det. Vad tycker ni om att gå i fotbollsskolan? Det är jättekul. Jag tycker också det är jättekul. Det är jätteroligt. Vad har ni fått lära er? Ja, man har fått lära sig finter. Jag har lärt mig idag. Olika finter. Och fotbolls, alltså målvaktsträning såg jag att ni höll på med här. Ja. Hur gick det då? Bra. Det var jättekul. Är det så att ni vill bli målvakt kanske eller? Nej. Vi gör så här. Men det är kul att få testa på. Ja. Vad har ni för drömmar då? Vill ni bli fotbollsspelare, professionella fotbollsspelare eller? Nej. Inte? Nej, men jag vill syssla med fotboll. Även när jag blir stor. Tittar ni på EM då? Ja. Vad tycker ni då? Bra. Matchen mot Irland igår då? Dålig. Det hade varit bättre om Sverige hade vunnit. Vad har ni fått lära er? Skott, dribbla och sånt. Och ni kör ett straffar här också? Ja. Hur går det då? Det går bra. Är fasta situationer eller är det någonting som ni gillar? Back. Du gillar att vara back. Är någon som har provat på målvakt? Jag står också ganska ofta. Jag med. Vad tycker ni om fotboll överhuvudtaget? Är det kul? Ja, jättekul. Ni har hållit på och spelat för länge? Jag har spelat i 3 år. Ni är medlemmar här i Norrstrand? Mm, det är vi. Och nu är ju EM också. Drömmer ni om att få med och spela EM eller? Ja, ja, ganska mycket. Och få bli lika bra som Zlatan kanske? Ja. Bättre. Underbart. Varför är det viktigt för er att engagera er i ungdomsfotbollen? Ja, framförallt så tycker jag det är viktigt med alltså inte bara fotboll utan ungdomsidrott överhuvudtaget. Viktigt barn att tänka på sin hälsa och inte bara motion då, utan även mat naturligtvis också. Då. Men ja, för oss är det viktigt och för mig är det viktigt. Ja, det går ju lite hand i hand med er verksamhet också. Absolut, det gör det. Och Norrstrand är ju en förening som ligger inom vårt närområde också. Så därför är det extra kul att samarbeta med Norrstrand. De har ju döpt om arenan här till Välsviken, ICA Quantum Välsviken Arena. Var det därför? För att ni ligger så nära? Var det därför ni valde det? Ja, absolut. Det är det. Det ligger inom vårt närområde. Hur ser ditt fotbollsintresse ut annars? Har du spelat själv eller? Ja, när jag var betydligt yngre än vad jag är idag så spelade jag fotboll i Säffle. Och då var det Sifalla som jag spelade i. Uppvuxen med fotboll och gillar fotboll. Numera tittar jag bara på fotboll. Ja, då hade du en högtid igår då? Ja, tyvärr så gick det väl inte riktigt så bra som jag hade hoppats. Vad tycker du är det viktigaste att man lär sig på en sån här fotbollsskola? Ja, framförallt att tycker jag är viktigt att man lär sig liksom spelet, man lär sig att umgås med varandra och trivas ihop med sina lagkamrater. Det tycker jag är viktigt. Vad ser du fram emot den här säsongen då?
Ja, den här säsongen. Jag hoppas det är mycket ungdomar som håller igång under hela sommaren. Inte bara här på Norrstrand utan på alla föreningar. Och lite busfrö bakom oss. Ja, härligt. Vad gillar ni fotbollsskolan här på Norrstrands IF? Den är väldigt rolig. Rolig? Ja, väldigt bra. Vad har ni fått lära? Vi har fått lära oss lite lekar och så. Vi har lärt oss att stå. Målvaktsträning, straffträning såg jag här. Ja. Hur gick det då? Bra. Det är ju EM i fotboll nu, har ni sett på det? Ja. Ja. Vad tyckte ni om matchen Sverige-Irland då? Ja. Ja, bra. Men det blev ju bara 1-1. Ja, jag tyckte att de spelade lite. De kan spela lite bättre. Och det var två irlandare som buttade ner en Sverige-spelare på marken. Ja. Ska ni vara med i EM när ni blir stora? Ja. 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 Men då får nej, ni, då måste, VM. VM också kanske. Ja. Men då får ni träna jättemycket så att ni blir duktiga. Ja. Och RM. 10 000 timmar. Vadå RM? Vadå RM? Jag ska vara med. Ska ni bli proffsspelare? Ja. Självklart. Självklart, ja. Självklart, ja. Vilka är era favoritlag då? Barcelona. Jag har inget helt. Det är lite olika så här. Manchester United är jag på för de var jag började. Men Real Madrid. Och Sverige är mitt favorit, liksom min landslag. Mitt är Sverige, sen är Brasilien. Mitt är Barcelona och Paris. Mitt är Real Madrid och Paris. Och Real Madrid. Vad tycker ni om fotbollsskolan här på Norrstrands IF då? Bra. Bra. Ja, bra. Vad har ni fått lära er? Mycket skjuta, dribbla, allt. Målvaktsträning, skjuta och dribbla, typ allting. Dribbla och skjuta och så. Vad är det roligaste att spela forward, back eller målvakt? Målvakt. Back. Målvakt och mittfält. Vad drömmer ni om då? Vill ni bli lika bra som Zlatan eller Messi eller? Bättre. Ja, bättre också. Vad får ni lära er på fotbollsskolan här? Vi får lära oss att spela fotboll. Lite olika saker. Vad är det viktigaste när man ska lära sig att spela fotboll? Passa. Och springa eller? Ja, och ha kul. Ja, kul, ja, bra. Vad tycker ni om fotbolls-EM som pågår nu då? Bra. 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 Jag har sett två matcher. Vilka matcher såg du då? Frankrike, Rumänien och Sverige, Irland. Vad tyckte du om Sverige, Irland då? Bra. Skulle du ha gjort något mål om du var med där? Kanske. Det skulle jag hoppas på. Är det den ni drömmer om att få spela i EM? Ja. Landslaget? Och VM. Du syftet är förstås att hitta en ny Zlatan, eller? Ja, lite så. Jag hoppas ju att nästa generations fotbollsspelare finns här. Det är väl vårt mål, höll jag på att säga. Nej, men det viktigaste är ju att de har roligt och att de ser att tjusningen med fotbollen. Och sen om det visar sig att det finns en ny Zlatan här så är väl det bara ett bonus. Jag kommer att ha koll på dem i framtiden i alla fall.